Här, under en snövall, på skogskyrkogården i Gävle, ligger Mirabba Safari i en omärkt grav. Helt i onödan har en människa dött. Han önskade att stanna i Sverige. Han var väldigt vantrivs i sitt liv. Och han var väldigt ensam. Jag såg i hans glädje och sorglig också. När han var mycket glad, då jag kände mig, jag såg i hans glädje också, det fanns sorglighet. Ja, han mådde jättedåligt. Men hur man ska förklara, det är bara en sån där oro man får när man träffar folk som mår jättedåligt. Mirabba Safari föddes i Afghanistan 1972. Han blev tidigt föräldralös och togs om hand av sin farbror och hans familj. Som barn utsattes han för sexuella övergrepp av olika män. 1983 flydde Mirabbas med farbrodern och hans familj till Iran. I Iran började Mirabbas att arbeta som mattvävare. I 20-årsåldern insåg Mirabbas att han var homosexuell. Efter misslyckade försök att få asyl i flera europeiska länder sökte Mirabbas asyl i Sverige 2003. Han uppgav falsk identitet och fick avslag på sin ansökan. 2005 sökte Mirabbas asyl under sin rätta identitet och angav förföljelse på grund av sexuell läggning som asylskäl. Migrationsverket avslog ansökan med motiveringen att Mirabbas skulle kunna leva i Afghanistan om han dolde sin homosexualitet. Mirabbas hamnade i Kiruna. Avsikten var ju att han skulle begå självmord. Jag kommer ihåg att han berättade att han trodde inte att branden skulle sprida sig. Han tände eld in i en klädkammare. Men sen blev han alltså rädd när det blev varmt och började brinna och sprang därifrån. Mirabbas sprang ut ur lägenheten och varnade grannarna. Ingen person kom till skada i branden. Han hade ju den här speciella kvällen druckit alkohol, vilket han tydligen inte var van med. Det är tillsammans med den här medicineringen kanske gjorde honom speciellt omtöcknad. Ja, han var ju deprimerad, ledsen och kanske gav lite förvirrat intryck. Och han försökte inte på något sätt så här dölja eller minimera det han gjort, utan han berättade ju rakt på sak hur han upplevde det hela. Den 21 juli 2005 dömdes Mirabbas till 5 års fängelse för grov mordbrand. På grund av att han mådde så dåligt flyttades Mirabbas från fängelset till rättspsykiatriska regionkliniken i Sundsvall. Jag tror att han fick god vård och att han, och det som när vi träffades då, vi träffade ju några gånger, då sa han att han sa sådana här saker som att ja, och så vill jag inte leva, men det var fel av mig. Alltså han har haft någon att prata med och vrida och vända och vad livet betyder och ja, att jag är den jag är och sådär.
I november 2008 skrevs han ut från rättspsykiatriska kliniken och fick dela lägenhet med andra asylsökande. Ja, han brukade lyssna på rockmusik och han brukade dricka mycket kaffe. Jättemycket kaffe. Jag brukade ta promenad, komma hit och besöka honom och vara omgås med honom. Jag var väldigt ledsen för hans skull. Alla vill liksom gärna stanna när man söker asyl. Då han hade extra väldigt mycket som han hade aldrig berättat till mig. Då vet jag inte vad hade han hade för hjärtat. Mirabbas gjorde en ny asylansökan där homosexualitet samt att han inte längre trodde på profeten Mohammed angavs som asylskäl. I december fick Mirabbas återigen avslag på sin ansökan. Han mådde jättedåligt. Och sen så försökte han ju väldigt snart ta sitt liv. Men han överlevde då. För det var någon som hittade honom då. På julaftonen hittades han medvetslös i snön. I mars 2009 lämnade Mirabbas över sig själv till polisen. Han ville bli skickad till Afghanistan för att, som han själv sa, få slut på allt. På grund av hans tidigare grova brott samt risken för självmord placerades Mirabbas i häktet i Gävle i väntan på utvisning. Bara såg den här vägen att jag kan inte acceptera den jag är. Jag kan inte acceptera att vara ett land där de inte accepterar den jag är. Alltså måste jag, då får jag göra, det är bara jag som kan avsluta det här. Han hade mycket tät övervakning. Och de hörde att ett himla buller inne från hans rum. Och då gick de dit efter ett tag. Och då hade han hängt sig. Och denna mattvävarna hade alltså vävt ett snara. Han hade tagit trådar från jeansen och från någon filt och så vävt en snara. Och hängt sig en skruv. Kan ni förstå alltså? Efter 67 dagar i häktet, inlåst 23 timmar om dygnet, utan tillgång till tidningar och tv eller kontakt med andra människor, tog Mirabbas safari sitt liv den 27 maj 2009. Ja, jag blev liksom väldigt, väldigt ledsen. Jag trodde inte att han skulle ta sitt liv. Sjukhuset frågade Mirabbas kontaktperson om de fick ta organen till donation. De låter honom inte leva här, men när han är död, då är han värd något. Och sen förlas han ett kylrum. Och där låg han ett helt år. Det var ju att det inte var någon som ville ta ansvar för att han fanns här hos oss. Han låg här ett år. Det är väldigt ovanligt. De kan ligga upp till en månad, men då blir det socialen som får ta det över efter det. För vi är ju bara liksom ett förvaringsställe. Vi har ju liksom inte några sådana befogenheter så vi kan styra och ställa sånt. Ja, det är som jag säger, det är oetiskt liksom att ligga så länge på ett bårhus. Där.
Och det var diskussion om att afghanska ambassaden skulle bidra med pengar eller att Sverige skulle bidra, att svenska myndigheter skulle betala en begravning för honom. Kriminalvården till exempel. Och de lovade utredare, men de hörde aldrig av sig. Ett år efter att Mirabbas avlidit ändrade sig Gävle kommun och tog på sig kostnaderna för begravningen. När Mirabbas legat begravd i bara ett halvt år återlämnade kommunen gravplatsen till kyrkogårdsförvaltningen. Det innebär att graven inte får smyckas ut, ingen gravsten får resas och gravplatsen kan upplåtas åt någon annan.